intensitet när Leksand vill sätta pressen. Istället är det Fredrik Olofsson och Kim Rolton. Och så är det mål! Ja, men har du sett hur de hittar varandra? Den här gången ombyta roll. Moment i slutet av den första perioden. Quenwheel. Och där kommer skottet i mål! Han får en C-träff. Allt går in. Det vinst varje gång. Det där är 89 på. Lite grann framför Kaskesudden. Så vi Karlqvist bjuda på en sån offensiv tackling också. Olofsson genom spelet. Och då är det 2-0! Olofsson, Quenwheel, Rosdahl, Quenwheel på nytt, Olofsson. Sätter man bättre pucktempo, då öppnar upp målskytten i matchen. Kim Rosdahl som utnyttjar den fina passningen ifrån Fredrik Olofsson. Börge Kroj har upptäckt Quenwheel som passar. Och då är det 1-0 Olofsson. Fredrik Olofsson, Oskarshamn. Det där är bra spelat till Rosdahl som spelar pucken bara vidare till Quenwheel. Quenwheel skjuter rakt på täckan och det var! Ja visst är det det! Tim Rosdahl, 3-2! Ganska nära Patrik Westerholm till och det är friläge. Publiken ropar efter utvisning. Spelet går vidare och då kommer 2-0! Och då blir det ett herrans hallå! Med Malmö-spelarna kan Östman vara tok! Sista passningen mot brorsan Tomas Horna. Han håller i för Quenwheel. Quenwheel, och då är det 2-0! Då gör de mål i numerärt överläge också. Är det Hinnex och Horna som är sist på den där pucken möjligen? Baka mot Karlqvist. Här är Quenwheel, backen som kliver upp och täpper till längs här kanten. Oj, Karlqvist hittar plåt! Stockholm träffar utsidan bud. Quenwheel, Rosdahl. Där sätter Rosdahl den. Det var en fin passning, det var ett bra skott. Karlqvist skickar över för Olofsson. Har Quenwheel på blå linjen som är skottalternativ. Karlqvist redo också. Skjuter i mål! 22 för träffen och det är 2-1. Oskar. Nytt skottsförsök med en tight box. Då är man fulltaligt. Quenwheel skjuter i mål! Stänker upp pucken i nättaket. Reducerat i Ängelholm. Jonas Engström rör inte en min heller, Jonas. Och där kommer pucken i mål. David Quenwheel reducerar med 14:37 kvar av den tredje perioden. Från ingen vinkel alls. Och Jonas Engström. Borge Kroj mot mål. Returen hamnar till slut åt Olofsson. Quenwheel, Olofsson, Olofsson tillbaka för Quenwheel, skottet 2-0, pang säger det, och Quenwheel jublar för ytterligare. Thomas Orna vinner tickningen, och då får Karlqvist ny möjlighet, och då ställer det! Han är het som ett mothelgen! Quenwheel, race, Quenwheel, race. Och bra passning. Och där är Hynex och Horna. Då är det 5-4. Abrazen. Thomas och Horna. Karlqvist till Quenwheel. Olofsson i mål. Det är 3-2 för Oskarshamn. Fredrik Olofsson med ett snabbt avslut. Och ja. Thomas och Horna nära för Breeze. Quenwheel. Breeze. Quenwheel. Och då leder Oskarshamn efter 1:15. Första är så. Quenwheel målskytten och så kommer ett avslut där och pucken går mål! Det är 2-0 Oskarshamn! Skott från blå linjen efter tekningsvariant Kim Rosdahl och sen ändrar den riktning innan den glider. Läcker vi ut på den klubba. Det är Quenwheel, där finns yta för Olofsson. Och över till Karlqvist, gör 1-0! Patrik Karlqvist ger Oskarshamn ledningen i numerärt överläge här i upptakt. Nu kan det komma avslut. Ah, det styrs i mål framför kassen. Hynex och Horna finns rätt placerad och styr in sitt första mål. För att... Då, så Horna. Här fick senast inspelet i brag. Den är i mål. Vi sitter den. Det är kvitterat. Och den är inbyggt av Thelin som kommer upp.